Undrar du också vad som händer när kriget kommer? Och kan det vara så att det redan är här? Vi bryter sändningen här för ett viktigt meddelande till allmänheten. Det här är en modell över Sverige. Här bor du och jag och snart 11 miljoner personer till. Och de flesta av oss har det ganska bra ändå. Men på senare år så har det hänt saker vi som land inte är så vana vid. Stora händelser som faktiskt skakat om och skakar om det trygga fundament vi byggt vårt samhälle på. Pandemi, påverkansoperationer, gängkriminalitet, cyberattacker, terror, sabotageverksamhet, konflikter i Mellanöstern och så en totalt hänsynslös invasion som sliter människor i stycken bara 2 landsgränser bort. Man skulle kunna kalla det en perfekt storm. En rad olyckliga omständigheter som hotar vårt sätt att leva. Drar man ut horisonten så ser man kanske inte så många tendenser på att de ryska ambitionerna, de ryska stormaktsambitionerna kommer att avta på sikt. Det här är Malin Severin. Hon arbetar på Ministry of Defense i Storbritannien och tar fram framtidsscenarier, bland annat för den svenska försvarsmakten. Vi tittar på dels de här långsiktiga trenderna och framförallt också de stora osäkerhetsfaktorerna. Och försöker då i den här kontexten försöka förstå vad betyder det för försvarsmakten, vad betyder det för vår planering. Hur kan vi agera för att forma utvecklingen i en riktning som är mer i linje med våra intressen, men också hur kan vi agera idag för att förbereda oss bättre på de här alternativa framtiden. Framförallt behöver man se till att försvarsmakten har en god grundberedskap och förmågan att anpassa sig och hantera det som dyker upp. För vi bör nästan ha som utgångspunkt att vi kommer bli överraskade. Vi är inte särskilt bra på att förutsäga framtiden och den kunskap vi tror vi har om framtiden är inte egentligen ett jättebra underlag för försvarsplanering, men det är på något sätt det bästa vi har. Det spända läget kommer att påverka både dig och mig och hela den säkerhetspolitiska världsordningen. Och det ser mörkt ut. Men hur deppigt låter inte det där då? Vem skulle vilja göra oss någonting illa egentligen? Vi som är så snälla och fredsälskande som land. Faktum är att det händer märkliga saker med en intensitet som vi kanske inte har upplevt förut. Ett kinesiskt fartyg med kopplingar till Ryssland misstänks för sabotage på kablar och ledningar på Östersjöns botten genom att släpa ankaret efter sig. Allvarliga hackerattacker mot svenska intressen och så stora påverkansoperationer riktade mot Sverige, för att nämna ett fåtal exempel. Olika typer av icke-militära operationer kan ske koordinerat för att ge förstärkande effekt. Och genomföra operationer samtidigt förstärker ju bara
den psykologiska effekten som man vill uppnå med alla typer av icke-militära operationer. Det här är Oskar Jonsson och han är forskare verksam vid Försvarshögskolan. En stor förändring sedan kalla kriget, det är ökade sårbarheter i våra samhällen. Och det har att göra med att allt ifrån handelsflöden till informations- och kommunikationsflöden har internationaliserats. Idag hämtar vi all vår information från en digital plattform på internet, och det är väldigt mycket sociala medier som formar hur vi uppfattar världen. Men sociala medier karaktäriseras av deltagande, att alla kan publicera saker. Det gör också att illasinnade aktörer kan påverka på de plattformarna. Vår ekonomi är mer globaliserad än någonsin. Det är enklare för utländska företag, intressenter, intressen att köpa saker. Vi har inom Europa har vi fri rörlighet med Schengenområdet. Det gör det enklare för personer att flytta sig. Så det finns många av de här faktorerna som gör att det som är värdefullt i ekonomin går att påverka på ett helt annat sätt. Under andra världskriget var det svensk järnmalm, medan idag är det innovation och kunskap som på olika sätt finns kodade i planer, patent och teknik som går att stjäla om du är en hacker som sitter någonstans på andra sidan jordkloten. Det finns fler som verkligen känner av den eskalerande hotbilden. Nu är vi på väg till Livgardet utanför Stockholm. Där finns den 13:e säkerhetsbataljonen och de har som uppgift att upptäcka och motverka säkerhetshot. De hanterar skarpa incidenter som är okända för de allra flesta av oss. Har du någonting på dig som kan skada mig eller min kollega? Nej. Ingenting? Nej. Välkommen till Livgardet då. Tack. 13:e säkerhetsbataljon. Syftet med min bataljon är att motverka säkerhetshotande verksamhet. Det gör vi egentligen genom 4 stycken huvuduppgifter. Att dels då indikera säkerhetshotande verksamhet som kan då kopplas till någon verksamhet exempelvis som Försvarsmakten genomför som är skyddsvärd. Vi kan också skydda verksamhet och vi kan störa och bekämpa säkerhetshotande verksamhet genom olika metoder. Och slutligen våran 4:e huvuduppgift är att leda, samordna säkerhetsoperationer med tillförda förband. Jag hade önskat att mina barn inte skulle uppleva ett krig i Europa. Men nu står vi inför faktumet att vi har ett krig i Europa och situationen ser inte särskilt ljus ut. Det är vissa tillfällen som man blir mer nervös än andra. Men jag minns senast vid ett tillfälle då när jag var hemma, ledig med min familj men på beredskap. Och vakthållarbefäl ringer och förklarar situationen om att vi har sannolikt indikerat säkerhetshotande verksamhet invid ett av våra skyddsvärden som vi jobbade emot. Och då kände jag att jag blev faktiskt nervös och det var bara att släppa grejerna man hade hemma och åka in till jobbet och börja leda. Vi kan på grund av sekretess inte berätta vad det var som inträffade, men det skakar om Oskar. Och det är just den sortens händelser som är en del av hans vardag på jobbet. Den 13:e säkerhetsbataljonen är väldigt viktig för att den ska störa fiendesidans specialförband och underrättelseförband som verkar i Sverige. Med de händelser som vi ser i samhället och det försämrade säkerhetsläget, förnekelsebara sabotage, cyberangrepp,
olyckor som inte kan förklaras etc. Samt även då ett väpnat angrepp i värsta fall. Och det kan ju också vara olika skeden där den här gråzonsproblematiken utgör det första skedet för att sedan då följas av ett väpnat angrepp. Den nya konflikt- och hotbilden är komplex. Mycket för att det mesta sker samtidigt i flera olika domäner. Hur försöker motståndaren att påverka och vilka tillvägagångssätt använder han sig av? Jag tror att det viktigaste sättet man kan förstå rysk strategi på är ett startup-tänk som är fail fast, fail cheap. Att man prövar en mängd olika saker och så ser man vad som får fäste. Ryssland har alltid de senaste 20 åren och längre därtill försökt få sin vilja genom alla de domäner som finns att spela på. Och det här är någonting som vi ofta missförstår. När man tittar på en rysk operation som misslyckas så säger man oj, titta vad dåliga de ryska strategerna är. Eller på motsatt sätt, tittar man på en operation som lyckas så sätter man titta vad smarta de ryska strategerna är. Misslyckade operationer kan till exempel ha när de åker till Salisbury och ska försöka giftmörda Sergej Skripal och sen så misslyckas de och då ser ryska strateger ut som klåpare, medan när de lyckas till exempel som påverkar med det amerikanska presidentvalet 2016 så ser de ut som genier. Alla dessa till synes spretiga metoder har ett tydligt syfte. Det är att skapa osäkerhet, rädsla och förvirring. Allt för att göra den säkerhetspolitiska labyrinten allt svårare att navigera i för oss och därigenom säkerställa ryska intressen och tydligt markera vem det är som bestämmer. Tänk dig Sverige som en spröd porslinstallrik, så är kanske små sprickor och nugget redan där. Och man känner med tummen. Hela landet, din och min vardag kommer att påverkas av det säkerhetspolitiska läget, vare sig vi vill det eller inte. Och det gäller att vi tillsammans gör allt i vår makt för att göra samhället så robust och resilient vi bara kan. Vi måste se till att tallriken Sverige även håller ihop under än större påfrestningar. I nästa avsnitt, det hemligaste av det hemliga, en svensk rymdhamn och så sabotage över Östersjön. Det kan bli krig i Sverige.